Bamse och hans vänner ska sparka boll mot vargen och vargens kusiner. Vargen står i mål i sitt lag. Och i Bamselaget där står, nej, sitter Skalman i mål. Herr Gris är domare och nu blåser han för avspark. Lille Skutt hoppar upp för att nicka bollen, men det är inte så lätt för en liten kanin. Skalman, se upp, ropar Bamse. Skalman, slö fox, se upp, ropar Lille Skutt. Skalman, ropar publiken. Men Skalman tar det lugnt som alltid. Och han kan ta det lugnt, för han har uppfunnit en bollfångande stol. Hejda honom, stoppa honom, ropar vargen till sina kusiner. Men man får inte lägga krokben. Domaren blåser för straffspark. Och Bamse gör sig beredd att lägga straffen. Det är nog bäst att du flyttar dig, för jag skjuter hårt, säger Bamse till vargen. Snicksnack, jag är en toppen fenomenal målvakt, släpper inte in ett skott, säger vargen. Skyll dig själv då, säger Bamse. Vart tog vargen vägen? Jag varnade dig, säger Bamse. Men var är bollen? Den flög flera kilometer bort, du behöver inte skjuta så hårt, säger Lille Skutt. Ja, är man världens starkaste så är man, säger Bamse. Bamse, Lille Skutt och Skalman går för att hämta bollen. Men vargen vill inte vara med längre. Han går förargad hem till sitt hus i mörka skogen. Där sitter han och tänker på alla gånger som Bamse har hindrat hans roliga elakheter. Som den gången i vintras till exempel, när alla åkte i skidbacken och vargen hade hittat på ett helt festligt rackartyg. Thank you.
Plötsligt hördes ett vrål och alla lämnade skidbacken så fort de kunde. Alla utom Bamse. Han stannade och vände sig om. Där uppe på backkrönet stod en stor, ruskig gubbe och lät otrevligt. Inte skrämmer du mig, tänkte Bamse och gick upp för backen. Du ser uppblåst ut, sa Bamse till gubben och petade honom i magen med staven. Och se, då sprack gubben med en smäll, för han var bara en ballong som vargen hade blåst upp. Om inte den dumme Bamse hade varit så skulle vargen ha skrämt bort alla skidåkarna. Sen hade han fått ha backen alldeles för sig själv. Men det hindrade Bamse. Och likadant var det när han rånade gottaffären. Katalo blev så rädd för hans vattenpistol så att henne kunde han binda vid kassaapparaten. Men när han sen skulle köra iväg med allt godiset, vem stod som vanligt i vägen och hejdade honom? Bamse förstås. Och Bamse bar tillbaka godiset till affären. Och alltihop bara för att Bamse har den där förpillade dunderhonungen. Tänk om han, vargen, hade dunderhonung istället. Åh, vad roligt han skulle ha då. Först skulle han gå till banken. Där skulle han be dem öppna bankvalvet. Och om de inte ville det skulle han visa dem vem som var världens starkaste. En hel säck med pengar. Poliserna skulle förstås försöka ta honom när han gick hem. Men de skulle han helt enkelt sopa omkull med svansen. Sen skulle han sitta hela dagen och räkna pengar. Men det där är ju bara drömmar. Han har ju ingen dunderhonung. Förargad går han fram och tillbaka. Fram och tillbaka på golvet. Så får han en idé. Hemma hos gamla farmor hjälper katten till med att fylla burkar med nylagad dunderhonung. Medan katten håller på med burkarna passar husmusen på att dra iväg med hans mjölk. Fast mjölkskålen är för stor att dra in i boet. Men det fixar musen med ett långt sugrör. Vad nu då? Katten Jansson hämnas genom att hälla tvättmedel i mjölken. Alla honungsburkarna är borta. Någon har smugit sig in och tagit dem, säger farmor. Spring och hämta Bamse. Bamse, lille Skutt och Skalman spelar krocket. Bamse slår förstås för hårt så att krocketklotet far iväg långt bort.
Lille Skutt har besvär med den tunga klubban. Och Skalman arbetar vetenskapligt som vanligt. Han räknar ut hur han ska slå. Och sen gör han så. Nu kommer katten och hämtar dem. Och snart vet de att någon har tagit burkarna med honung. Det är väl inte svårt att gissa vem som har varit framme, säger Lille Skutt. Vargen står och tittar belåtet på honungsburkarna när det knackar på dörren. Lämna tillbaka burkarna, annars slår jag sönder dörren, ropar Bamse. Vargen äter en burk honung och för säkerhets skull äter han en till. Det känns i magen att honungen börjar verka. Du är han den starkaste. Nu du, Bamseplutt, är du inte världens starkaste längre. För med två burkar dunderhonung i magen är jag starkare än starkast, säger vargen. Ajo. Nu ska du få igen för alla gånger som du har förstört mina roliga elakheter, säger vargen. Och Bamse är så förvånad så att han vet inte hur han ska svara. Nej, nu har vargskrället jollrat nog, säger då farmor.